Har du problem med magen eller känner du någon som har problem med magen? Det är väldigt vanligt idag. Vi ska prata med Petra vad hon säger om saken. Välkommen till Apiotalks. Det här är hälsokanalen som ger dig verktygen att bli ditt bästa jag. Petra, vad säger du? Magproblem, väldigt vanligt. Väldigt vanligt. Det är någonting som vi inte riktigt vågar prata om idag också. Det är lite hysch-hysch och det är lite pinsamt att prata om. Men jag tror att det är en fråga vi måste lyfta. Det är 6 av 10 människor i Sverige idag har någon gång den senaste månaden haft problem med magen. Finns det något då som alla de här miljonerna människor i Sverige kan göra hemma själva för att börja laborera eller experimentera själva i hemmet att hitta en ny väg? Ja, men det tycker jag. Det finns massor faktiskt man kan göra. Men det är faktiskt bra att ta reda på vad som är fel, också från början. Men det finns som sagt, det finns mycket man kan göra själv. Mycket av magproblemen kommer idag från stress. Så det första man ska göra, det är att se över sin situation vad gäller stress. Inte helt lätt, vi har pratat om stress innan i olika avsnitt, men viktigt. Börja med stressen. Börja med stressen. Sen så tycker jag att man kan se över hur man äter. Börja med att ta bort saker som inte känns bra i kroppen. Och då kan man börja med vissa saker. Börja med säd och mjölprodukter och mjölk och andra mjölkprodukter helt enkelt. För det brukar vara de två som ställer till det värst i magen. Så det gäller alltså att börja bara plocka bort saker från vardagsrutinerna? Ja, lite så. Börja med att se. Mjölk i kaffet eller uteslut det vita brödet på morgonen kanske? Ja, precis. Och vad gör man då? Ska man skriva ner det här eller hur ska man? Det är en jättebra faktiskt idé. Börja med att göra en matdagbok. Ja. För att det du äter kanske 1, 2 och till och med 3 dagar innan påverkar hur du mår idag. Då kan du börja se mönster i hur du mår och vad som händer i kroppen som en nyckel. För då kan du verkligen börja härleda var problemen kommer ifrån. Hur länge behöver man hålla på då? Vissa är ju så otåliga. Ja, och ge det tid. För att det är så att vissa får lättnad direkt när man tar bort mjöl eller direkt när man tar bort mjölkprodukter. Men det tar också ett tag för kroppen att läka. Så att ge det tid. Jag skulle säga så här, försök att ta bort mjölk upp till en månad och se hur du mår. Och titta också bara att det kanske inte bara är magen som mår bättre. Du kanske börjar sova bättre. Du kanske får mindre eksem. Du kanske får en mer lyster i huden. Så det är inte bara magen som det här kan ge första reaktionerna för. Och om man gör det här nu i ett par veckor och man provar att eliminera olika saker men fortfarande upplever att man inte blir bättre, vad kan man göra då? Då är det ju nästa steg att börja ta reda på fakta. Vad är det som är fel? Har jag bakterieöverväxt? Ja. Har jag parasiter? Har jag svamp i magen? Eller har jag en genomsläpplig tarm där jag reagerar på olika ämnen som jag inte ska reagera på? Kroppen börjar kanske attackera sig själv. Ja. Kan jag läka min tarm? Hur kan jag jobba med det? Och det kan man ju ta reda på antingen att gå till sin läkare och prata med det här som ett första steg. Eller jobba med en funktionsmedicinsk terapeut eller en funktionsmedicinsk läkare. Det är ju väldigt bra konkreta steg att ta. Mm. Men det här sista steget du talar om när man går till doktorn eller sin hälsocoach, vad innebär det då oftast? Det innebär ju att man tar en massa tester för att se faktiskt hur magen fungerar. Och det kan vara allt från intoleranstester eller avföringstester för att se vad du har för bakterieflora och vad du har i magen. Och därefter jobba med att ta bort saker, eliminera då både bakterier och sådana saker som inte ska vara där. Stärka upp det som ska vara där, bra bakterier och så. Och det kan också vara att du behöver eliminera en viss mat under en viss period eller ta reda på vad just du behöver för att din mage ska funka. För det är inte samma för dig som det är för mig. Exakt. Ja, men jättebra Petra. Och tyckte du att det här var intressant och givande? Så dela gärna med andra du känner som har ont i magen så kanske de kan må lite bättre.